skola med bara 3 klasser. Många gillar idrott och eftersom byn ligger i Leksand är nästan alla intresserade av hockey. Vi gör tjejerna först, va? Jonas Bergqvist spelar i både Leksand och Tre Kronor. Han är hederselev och brukar hälsa på ibland. Idag har han tagit med sin lagkompis Åke Liljebjörn, målvakten i Leksand. Nu ska eleverna delta i en mycket speciell tävling. Får jag sista potatisen eller? Hur många kläder och grejer tar en målvakt på sig före en match? Det gäller att gissa rätt och alla lägger ner varsitt tips. Vet du själv hur mycket du sätter på dig varje gång? Nej, men får jag liksom tid att gå igenom sak för sak så då listar jag ut det. Åke Liljebjörn kommer in i underkläderna. Han börjar med 4 plagg och nu ska resten av utrustningen. Axel Hansén, klass 1A. Ja. Axel, kom då. Får du gå fram till Åke? Varsågod. Hur kunde du veta att det var just 20? Jag vet inte. Jag började gissa. Först trodde jag att det var lite för lite. Men det var inte mer än 20? Nej. Vad ska du göra med den här klubban nu då? Så jag ska sätta upp den på väggen. Brukar du titta på Leksand? Nej, men jag brukar vela, men jag får inte för pappa. För det mesta.